Peter Wettergren. Några timmars distans till matchen mot Nordsjälland. Har bilden av matchen förändrats? Ja, det kan man väl säga att det har. Jag tycker att jag har ju sett Nordsjälland förr. Jag tycker att de är ett spelskickligt lag och jag tyckte vi gjorde det bra, framförallt första 20 och stora delar av andra halvlek, och där tycker jag väl också att vi kunde ha sårat dem lite mer. Det blir lite fantasilösa när vi får lägena och spelar oftast på första rörelsen där vi kanske hade kunnat vara lite kall några gånger och kunnat satt boll på andra löpningen. Men det är sånt vi får ta med oss till bortamatchen. Nu är det en ny match på söndag, Öster. Det är en viktig match för att kunna hänga på de här fyra topplagen. Är det morot nog för oss? Jag ser det faktiskt inte riktigt så, utan jag ser att vi måste hitta tillbaka till vårat spel, framförallt anfallsspel, som jag tycker inte har varit så bra som jag vet att vi kan spela. Och lyckas vi med det så vet vi att då kommer vi vinna matcher också, och det gör oss också att vi kommer högre upp i tabellen. Så att för mig har det prio liksom att hitta både självförtroende och rätt uppställning och rätt taktik och att få igång vårt passningsspel som gör att vi kommer att vinna mer matcher. Vi mötte ju Öster i slutet av april. Vinst med 3-1. Vad minns du från den matchen? Att vi gjorde en av våra bästa bortamatcher så här långt. Tycker vi vann helt rättvist och gjorde en bra prestation. Öster har ju faktiskt vunnit några väldigt viktiga matcher för dem de sista veckorna. Har vi haft möjlighet att titta på deras styrkor och svagheter? Ja, de har ju ändrat lite sitt sätt att spela. De spelar ju nu mer med två renodlade forwards. Pinones Arce och Freddy Söderberg som de har spelat har gjort det bra. Annars så är det ganska likvärdiga spelare som vi mötte dem senast, men de hade väl en tung period där innan de vann mot Häcken, och nu har de rullat på och vunnit här några matcher, så att det har mycket med självförtroende att göra, så att vi vet om att vi kommer få möta ett bra och starkt lag, ett formstarkt Öster framförallt. Det är onekligen en match vi ska vinna på hemmaplan. Plocka fram några saker som är viktiga och för oss på söndag. Ja, som jag sa förut så är det vårt passningsspel, det är det som är grunden i vårt anfallsspel. Det måste vi få igång nu och framförallt på vår hemmaplan. Och sen tycker jag ändå att vi har skapat tillräckligt många lägen, men vår koncentration, vår skicklighet i avslutningslägena har väl inte varit det allra bästa. Och det är också någonting som vi får försöka snäppa upp lite, för det är ju så här internationellt och på toppnivå i Sverige så får man inte jättemycket chanser. Det handlar om att sätta dit dem när man får dem, och det kännetecknar ofta stora lag och stora fotbollsspelare att en chans är ett mål, medan vi kanske behöver ha lite mer chanser innan vi gör vårt mål, och det är någonting vi måste skärpa till.